I den här, den andra filmen om kunskapskraven i slöjd, så ska vi prata om planering, tålamod och elevens egen drivkraft. Eleven kan i slöjdarbetet utveckla idéer med hjälp av erbjudet inspirationsmaterial och sådant som eleven själv har sökt upp. Att det här med utveckla idéer, det kan ju vara lite knepigt. En del tycker att det är jättesvårt att komma på idéer själv. Men det är ju faktiskt, det står till och med kunskapskraven, att du ska kunna göra det. Du ska kunna driva ditt eget slöjdande framåt, det brukar jag prata om. Är det du eller jag som kör? Om jag måste tjata på dig, kom igen nu, kom på någonting. Eller om du vet vad du ska göra men du kommer inte vidare och du ber aldrig om hjälp. Då är det inte du som driver ditt slöjdande framåt. Om jag lägger fram en uppgift som alla ska göra, då är det också lite upp till dig att ta dig an det och göra det till ditt projekt. Då kan du utveckla idéerna med hjälp av givet inspirationsmaterial. Och så stod det också att ni ska kunna söka efter egen information, hitta på egna projekt. Det handlar här också om. Vad vill du göra? Vad behöver du hemma? Vad har du för plan? Hur ställer du frågan om hjälp? Är det så att du frågar mig, vad ska jag göra nu? Jag vet inte vad jag ska göra. Eller är det du som frågar, alltså Marcus, jag vill göra det här, men jag fattar inte riktigt hur jag ska göra. Förstår du att det är två helt olika sätt att fråga den frågan på? Dessutom kan eleven systematiskt pröva och ompröva hur material och hantverkstekniker kan kombineras med hänsyn till föremålens form och funktion. Under arbetsprocessen formulerar och väljer eleven handlingsalternativ som leder framåt. Ja, systematiskt pröva och ompröva hur material och hantverkstekniker kan kombineras. Det här är en viktig övning i tålamod. Ibland får ni väldigt styrda uppgifter. Då kanske det är bara följa mina instruktioner. Gör så här. Men ibland så säger jag att hit ska ni. Ni får välja på vilket sätt ni vill ta er dit. Då påbörjar en resa. Och din resa kommer antagligen att handla om att ta sig över en hel del hinder och lösa problem. Och det är väldigt mycket det slöjdande går ut på. Att försöka lirka sig fram till det målet man hade, till det resultatet man vill ha. Och under den resan så handlar det om att pröva någonting. Märka att det gick inte alls något bra. Det är skitdåligt. Finns det ju två sätt att reagera på det på. Antingen så blir det så här, nu ska jag skita i det här. Eller så tänker du, det här gick inte. Hur har andra gjort? Fanns det någon instruktionsfilm på det här? Eller tänker ut själv liksom. Hur kan jag pröva på ett annat sätt? Då har du prövat och omprövat. Det är en talang. Det är någonting man kan också öva upp. Faktiskt. Det handlar återigen. Vem är det som kör? Är det du eller jag? Är det du som tänker dig framåt och sen behöver lite coachning? Eller är det jag som ska släpa med dig genom din slutprocess?